byxorna uppdragna hit. Man kanske ska göra något drastiskt här. Stringtrosor på en manskropp är ju ingen höjdare. Magväska, en turkos. Nej, det var typ en limegrön. Så, nej. Vad kallar man det för? Korv. Korv, ja, precis. En sorts korv. Kändisar och doldisar är en nyfiken pratshow. Nej, kör på. Det är bara att digga med alltså. Doreen, 21.30. Torsdagar i tvåan. Konsensus är det viktigaste. Frågan är om det räcker. Det är inte så att jag tycker som hon i alla fall. Jag tänkte komma dit. Okay. Det drogs en barmhärtighetens tystnad över honom. Och sen vill jag nog vara med lite i debatten också. Se en bok, en författare. Tisdagar i tvåan. Nu är trädgårdssäsongen äntligen här och Söderläge är tillbaka med nya program. Vi åker runt i svenska folkets trädgårdar och hjälper till. Och vi kommer att ge massa bra tips om hur du kan förändra din trädgård och hur växterna ska må bra. Söderläge, onsdagar i tvåan.